Anna, kom då. Kom, vi går till tågen, ner till plattformen. Kom Kevin, så går vi lite längre fram så att vi hinner fram till Huddinge. Kevin, kom, vi kan gå där fram. Där Anna, finns kom. Nytt. Kevin. Kevin, kom hit nu. Nej, Kevin! Jo! Är det roligt? Ja. Lyssna på det där. Jag vet inte. Det var väl ganska snabbt. Ja, typ. Det är jag visst inte, andra sidan beror det på hur det går.